till Krunova TV, till dagens seminarium som ska hållas av Friskis och Svettis idag. Och temat för själva föreläsningen idag är kroppens anpassning till träning. Och med oss idag har vi Stefan, Maria och Martin från Friskis och Svettis. Och mitt namn är Sandra och jag jobbar på Krunova på ett av våra Stockholmskontor och kommer finnas med här i chatten och besvara eventuella frågor som kommer upp i chatten och även förmedla det till Martin, Stefan och Maria här på Friskis och Svettis. Så ni får jättegärna ställa frågor i chatten under seminariumets gång och på slutet av seminariumet så kommer det finnas möjlighet att ställa sina frågor via mikrofonen. Så då får man jättegärna sätta på sin mikrofon och ställa sin fråga direkt till Friskis och Svettis gänget här. Men jag ska lämna över till Martin, Stefan och Maria som kommer hålla seminariumet. Så får ni gärna presentera er själva och sen så är vi jätteglada på Krunova att ni kör ett Krunova TV-avsnitt tillsammans med oss. Men varmt välkomna alla deltagare också till dagens seminarium. Bra, varmt välkomna då. Ja, varmt till vårt lilla seminarium om träning och hur man kan påverka kroppen med hjälp av träning som ett verktyg. Jag heter Stefan och är personlig tränare på Friskis sedan 3 år tillbaka. Och jag heter Maria och jag är hälsopedagog och jobbar mest med de som har fått fysiskt aktivitet på recept. Och jag har jobbat på Friskis sedan 2008. Men jag lämnar över ordet till dig, Stefan. Ja. Tack. Som sagt, jag har jobbat i 3 år på Friskis i Stockholm och har fått äran, skulle jag säga, att arbeta med träning på heltid de senaste 5 åren. Jag har gjort en omställning i livet ganska sent, jobbat tidigare inom telekom och arbetat med ganska stora, komplexa tekniska system. Och integrerat dem in i andra system. Och även jobbat ganska mycket med att testa de här systemen och se att de är tillräckligt robusta för att hålla kvaliteten. Och jag kan själv dra väldigt många paralleller och liknelser mellan hur de här systemen fungerar och hur vår kropp fungerar som ett system. Och det kommer vara lite inkörsporten till den här presentationen. Så det blir en lite systematisk och lite nördig kanske väg in i träning kan man säga. Som vi vet så är träning bra på väldigt många sätt och vis. Det har kommit ganska mycket forskning de sista åren som bevisar om och om igen att träning är positivt för kropp och själ. Jag tänker på Anders Hansen och andra som har hjälpt till att få det på tapeten. Jag tänker också många poddar som har kommit nu som handlar precis om träning. Maratonpodden och allt. Super mycket som händer. Så vi vet ju mycket väl att det är positivt med träning. Men ibland kan det vara lite grann som ett tandtråd. Att det är någonting man har hört hela livet att man ska använda. Men det finns ingen liksom garanti att man står där och använder sin tandtråd. Då har vi 2 exempel här. Mm. Maria, superduktig, har alltid använt tandtråd. Det liksom bara ingår i rutinen. Ja, och jag tog det typ 40 år innan jag förstod att jag skulle använda tandtråd. Och när jag väl har börjat gjort det så mår jag mycket bättre. Och tänderna mår mycket bättre. Men det är inte så att informationen till mig innan har varit bristfällig att det är nyttigt. Men det var någon klok som sa någon gång att man måste ha förstått för att förstå. Ja. Så det måste liksom ha fallit ner och blivit min kunskap. Och det tror jag gäller egentligen allting. Alla typer av kunskap. Så vi kommer prata lite grann om kroppen som ett system. Vi kommer prata lite grann om stress. Vi kommer prata om träning, återhämtning och anpassning. Det är upplägget. Så vi börjar med människan då. Som ett avancerat byggt
system av system. Människans kropp är väldigt komplex och avancerad. Och består som sagt av flera system. Som vi ser på bilderna så har vi tagit bort muskler och skinn på kropparna. Och där har vi blodsystem och nervsystem och lungor och tarmar och allt annat. Alla de systemen bygger en människa i sig. Vi har vår energiutvinning. Det vill säga att när vi stoppar i oss energi så får vi via tarmar och alla våra tarmbakterier och sådär tillvara på den energin. Som vi sen kan distribuera runt i kroppen via blodsystemet. Som även transporterar syre och lite andra hormoner och så vidare. Sen har vi vår avfallssystem och vår dumpning av det som är leftover, så att säga. Men det som blir kvar som vi inte behöver. Och där har vi lymfsystemet som är inblandat. Som fungerar på sätt och vis som blodsystemet fast utan hjärta. Så att det kräver att vi har rörelse. För att det ska kunna transportera runt och rensa ut avfallet i systemet. Bra. Sen har vi vår rörelseapparat med muskler och skelett. Och bindväv och alla delar som gör att vi kan röra på oss. Vi har även en termometertemperaturreglering och en vätskebalansreglering som försöker hålla oss jämna och fina i vår omvärld. Sen har vi all interagering med omvärlden. Så alla våra sinnen, syn och hörsel och smak och lukt och allting ihop med balans och känsel som då hjälper det här. Totala människan att färdas runt på jorden. Chefen över allt det här skulle man kunna säga hjärnan ihop med kroppssystemet eller med nervsystemet. Som man kan kalla kroppshjärnan har jag hört. Väldigt bra uttryck för det. Som då har kontakt och som styr och reglerar alla de här systemen. Många av de här systemen är självreglerande. Vilket innebär att vi försöker hitta någon sorts stabilitet i de här systemen. Ett exempel skulle kunna vara när vi ska springa till bussen. Så vi är på väg, ska åka in någonstans, ska åka till buss. Ser att bussen kommer men vi är alldeles för långt ifrån så vi börjar springa dit. Tokspringa. Tokspringa, verkligen tokspringa. Och hinner på bussen. Men när vi väl kommer på bussen, då är vi superanfådda och helt slut. Vilket innebär att vi har fått en syreskuld för att vi gjorde någonting som var mycket, mycket mer påfrestande än vad kroppen var redo för. Just när vi började. Så även om vi vet att vi ska springa, så kommer kroppen inte att sätta igång sina processer förrän vi har gjort det. Och ibland blir det rätt, ibland blir det lite fel. Men den är väldigt restriktiv, anpassningsbar skulle man kunna säga. Så den liksom under tvång ser till att anpassa sig efter situationen. Man skulle även kunna tänka sig relatera de här självregleringen. En liknelse skulle kunna vara om man åker bil genom landet. Och vi lyssnar på radio så kan man få finjustera in frekvensen lite grann om man vill behålla samma kanal. Nu för tiden finns det ju smarta RDS-lösningar för det. Som när jag var ung var en grej. Och som nu inte är en grej utan bara parat. Det bara finns. Ja. Det bara finns. Vilket gör att om jag slår in P4 i Stockholm och så åker jag ner till Malmö så kommer jag kunna lyssna på P4 hela vägen. Fast att vi byter frekvenser. Så att det blir hela tiden den här finjusteringen så att det levereras så bra som möjligt. Och så skulle man kunna säga att likna de här självreglerande systemen. Man skulle även kunna ha liknelser som att en del av de här bilarna, man tänker att bilar då är celler eller har funktioner i kroppen. Hej! Så kanske det finns en bil som inte är tänkt att åka hela vägen till Malmö utan hålla sig kvar här. Vilket gör att
När den börjar tappa sin mottagning, istället för att skruva om den, så kommer den vända tillbaka för att vara där den ska vara. Även om det skulle orsaka lite problem, det vill säga att man åker tillbaka mot riktningen och det blir lite stökigt, så kommer den prioritera att göra sitt jobb. Konstigt efterhand kanske. Men vi har våra uppdrag i kroppen och jag tänkte skriva upp dem här. Hoppas det här syns ordentligt. Om man tänker att alla celler i kroppen vill ha som första prioritet att överleva här och nu. Det är det enda som är intressant till att säga. Den kommer även ha som högsta prioritet att spara energi. Det här pratar vi om att människorna är ju lat i grunden. Yes. Vi vill ju liksom inte gärna gå för långt, utan vi tar den snabbaste vägen. Vi tar den snabbaste vägen i de allra flesta fall, eller i alla fall skulle jag säga. Mm. Det ligger liksom i vår konfiguration att spara energi. Och det är här och nu. Kroppen är också väldigt inställd på att inte prioritera vad som kommer vara nästa vecka. Så jag tänker när bilen som kör tillbaka och åker mot riktningen skapar ju problem. Och så kan kroppen agera, för att det är liksom inom protokollet som du ska följa, så att säga. Så att vi gör ju, kroppen kan ju göra dåliga val långsiktigt för att det är det bästa valet här och nu. Men de här två, överleva och spara energi. Utöver det så kommer den vilja anpassa sig. Om det finns möjlighet att överleva bättre och om det finns möjlighet att spara energi i framtiden. Om de två boxarna är checkade så är vi också villiga att anpassa oss. Vi är kanske bland de mest anpassningsbara djuren ihop med råttor kanske. Vilket gör att vi är väldigt överlevnadstoleranta på jorden. Vi har ett samhälle som har fokuserat ganska mycket på det andra och det första också förstås. Att vi ska överleva och ha det tryggt och bra, men att vi också ska spara så mycket energi som möjligt. Vi pratar om rulltrappor och så här klassisk bekvämlighetsdelar som finns i vårt samhälle. En klassisk bild är ju liksom när man ser en rulltrappa som man väntar på att komma upp i rulltrappan. Mm. Och sen så är det en vanlig trappa och typ ingen går i trappan. Mm. Men man kan stå och vänta för man orkar inte gå. Precis. Så heller lite kö. Ja. Lite kort om stress då. Stress är en del av våran vardag i väldigt många fall. Inte för alla hela tiden. Men det är ett vanligt inslag. Man skulle kunna definiera stress som allt som förändrar eller hotar att förändra kroppens inre miljö. Uppfatta kroppen som ett hot. Och starta då den här stressaxeln, som man kan säga. Så man tänker sig att man möter ett hot. Det blir en reaktion i kroppen av det. Och utav den reaktionen så förväntas någon sorts resultat. Ett väldigt väldesignat system som är, vi är väldigt stresståliga som individer och klarar mycket stress och ofta stress. Vi är lite svårare att hantera väldigt långvarig stress som inte leder till det här resultatet. Det har vi inte riktigt samma design för, kan man säga. Verkligen inte. På bilden är hotet dåligt väder, vilket kanske kan ses som en liten lätt problematik. Men om man ska ut och göra någonting och det första man ser är att det börjar bli dåligt väder, om man har tänkt att utnyttja kanske det fina vädret. Yeah. Eller göra någonting som kräver fint väder. Jag tänker om man är i fjällen. Till exempel, superbra exempel. Där man ser fram emot en bra dag och där dåligt väder ganska snabbt kan innebära mycket problematik. Ja.
Så att reaktionen som startas i kroppen är samma när man ser de här målen eller när man inser att det här är på väg att bli ett hot. Mm. Ett annat exempel man skulle kunna ta, det är ju klassiska så här tigerexempel som vi, om vi går tillbaka till långt i tiden, att vi är liksom designade ganska enkelt att överleva och söka ro i trygghet. Mm. Men att vi någon gång ibland måste gå ut och fånga någonting eller bygga någonting och då utsätter oss för de här farorna. Det som startar är egentligen ett sympatisk aktivering i nervsystemet ihop med hela den här stressaxeln då som startas. När det sker så är det yttre hotet som prioriteras. Så all energi, man skulle kunna jämföra med någon sån här rymdserie där de kommer under anfall och så liksom tar de all energi som finns på det här skeppet, går utåt mot yttre skyddet. För när man då möter den här tigen så är ju ens sår man hade på knät väldigt ointressant. Eller att man kanske var lite hungrig. Eller? Precis, att man var hungrig. Mm. Så till exempel immunförsvaret sätts ju oftast ner och prioriteras ner lite grann under stress. Så har man då långvarig stress så kommer ju immunförsvaret under väldigt lång tid att vara nedprioriterat. Mm. Och det där är ju väldigt intressant, för man kan ju tänka så här, men varför är jag så ofta sjuk? Jag blir sjuk jättefort, men jag umgås med samma personer och då kanske man måste börja tänka, har jag någon långvarig stress som jag känner eller vad är det som är problemet? Mm. Precis. Alla de här processerna som startar när vi blir stressade är nedbrytbara. De är nedbrytande, de processerna. De är katabola, som det kallas på fin språk. Här har vi en liten slide på lite grann i de faserna som händer. Och de faserna är då detsamma hela tiden, oavsett vad hotet är. Så i början har man den här jämna balansen och allting är lugnt och fint. Och sen så uppstår ett hot. De första reaktionerna är egentligen inaktivitet. Det vill säga att du ser de här målen och bara stannar till sig, vad är det som händer? Och försöker hitta någon lösning. Det kan vara väldigt, väldigt kort, den lilla sekvensen. Men sen börjar en aktivitet. Alltså då höjer vi aktivitetsnivån. Hotet finns och aktiviteten höjs. Och där är vi ganska tåliga att stå emot och kämpa. Liksom. Så då har man den här motståndsfasen som kan vara då ganska lång. Då aktiveringen hela tiden höjs och hotet kvarstår. Om det pågår för länge så kommer en liten överansträngning ske, vilket innebär att aktiviteten sjunker lite grann. När aktiviteten sjunker ännu längre och hotet fortfarande kvarstår och vi hittar ingen lösning på det, så faller man ner i utmattningsliknande symptom. Det vill säga att aktiviteten blir väldigt, väldigt, väldigt låg. När det sker så har kroppen väldigt svårt att sköta den där självregleringen som vi pratade om tidigare. För då börjar vissa delar bli helt tomma. Så att det blir svårt att hitta den här balansen, för att man saknar helt enkelt vissa ämnen eller vissa verktyg för att kunna reglera. Så den här radiostationen är lite ur spel helt enkelt. Och den reaktionen blir som sagt samma oavsett om det är en situation som gör att man blir stressad eller om man är en elitidrottare som har övertränat. Det blir samma effekt i kroppen. Så systemet funkar liksom på samma sätt. Precis. I kroppens sätt att skydda sig. Och då kommer vi in på träning. Ja, och vi har fått lite frågor här kring stress. Superintressant det som ni pratar om kopplat till stress. Vi har fått en fråga från Graham som skriver i kommentarerna här. Är massage bra för stress och högt blodtryck?
Är det något som ni kan svara på kanske? Ja, alltså just massage, alltså just här beröring, det utsöndrar ju ämnet oxytocin och det är ju väldigt lugnande. Så att absolut så är det ju bra att få massage. Men man måste också, tänker jag, kolla vad orsaken till den här stressen är. Att man liksom inte bara kan gå på massage, utan det krävs något mer. Mm. Ja, och sen har vi fått en kommentar från Alexandra som skriver att promenad är bra för stress. Håller ni med om det? Absolut. Superbra. Ja, och jag tänker, om man tänker så här, många säger det. Ja, men det är så himla skönt att ta den här promenaden i skogen. Mm. För där är det liksom tyst och lugnt och man känner liksom att man får en annan avkoppling. Så absolut, promenad, det är super. Mm. Och gärna i naturen om det finns möjlighet. Härligt. Jag tar en fråga till som vi har fått och det är från Carolina som skriver: kan jag som arbetssökande gå in i den berömda väggen? Och det är väl kopplat till stress när man är arbetssökande. Ja, absolut. Jag och Stefan pratade faktiskt om det här innan. Att vara arbetssökande är ju en långvarig kanske stress om man är arbetssökande länge. Så absolut, det är ju en stress att inte veta vad man har att göra. Okej, när ska jag få jobb och hur ska det bli? Och det finns ju hur många anledningar som helst att man kan bli utmattad. Ovisshet är alltid kopplat till stress. Det blir alltid något sorts stresspåslag i kroppen. Sen kan man kanske ha perioder där man känner att man tål det eller accepterar det. Eller kanske till och med ser fram emot den här förändringen som kommer. Men ovisshet skulle jag säga alltid är kopplat till någon sorts aktivering i kroppen. Och sen som du tänker på, om man liksom har det bra överlag, alltså hela helheten holistiskt, så kanske man tål lite mer stress. Men om det är många grejer som blir, man är arbetssökande och det är, så går det liksom, så är det jobbigare. Mm. Blir ännu mer stress. Mm. Så absolut. Ja. Superintressant och ställ gärna frågor i chatten för alla som är med på det här mötet. Men fortsätt gärna med nästa del som är träning. Superintressant. Ja, träning då. Man kan se träning som ett kontrollerat sätt att applicera stress på i kroppen. Med hjälp av någon sorts belastning då. Meningen med det, om vi säger att man har en situation där man redan är stressad i, så känns det som lite dum idé att lägga på ännu mer stress i den ekvationen. Ja. Men det som är tanken är att när vi lägger på den här extra stressen så höjer stressnivåerna tillfälligt i kroppen. Intensifiera den här reaktionen i kroppen. För att efterspelet av det blir att de här nivåerna sänks. Så när vi klarar med att ha kolesterol till exempel som går upp till exempel när vi tränar och som går upp i stresssituationer, så trycker vi upp det lite till för att det ska dala ner och vara sen stabiliserat lite lägre än vad det var innan. Och de här gungningarna vi skapar i våra system när vi applicerar stress i form av träning är hjälper kroppen att börja hitta den här självregleringen lite lättare. För det börjar hända någonting i systemet och då måste det bli reaktioner och då börjar processer skapas och så händer någonting. Man skapar en förändring helt enkelt. När du pratar om det här så måste jag bara flika in. Så det är just det här med högt blodtryck som vi fick frågan om. Det här är ju en grej att just träning är ju bra för högt blodtryck. Mm. Det sänks. Så det här är precis en sån grej. Mm. Så man skapar lite dynamik helt enkelt i det här systemet. Man kan också se träning nu för tiden som lite ersättning för att det finns en brist på naturlig rörelse i vår vardag. Vi är designade för att klara väldigt mycket. Så klättra och flytta grejer och släpa och ha oss. Och nu för tiden gör vi nästan ingenting av det. Nej. Så då behöver vi på något sätt simulera
den nyttan för kroppen och utnyttja kroppen som om den är, som den är tänkt att användas. Och då blir träning en bra lösning. Mm. För cellernas agenda, det här med att överleva och spara energi, finns. Och cellerna har inget talspråk, de har ingen, de förstår inte våra tankar. Så vi kan sitta och önska och vilja hur mycket som helst. Vi måste sätta någon typ av press på dem. Någon påtryckning för att det ska ske en reaktion. För att de ska känna att okej, nu måste vi anpassa oss till den här miljön. Så någon typ av fysisk påtryckning. Låter tråkigt. för cellen är väldigt benägna att anpassa sig till miljön. Så träningen blir ju då, kan man säga, ett sätt att kommunicera med cellen. För att då skapa en ny kravbild, helt enkelt. Den kravbilden bör vara positiv. Upplevas som positiv. Upplevas som att kroppen klarar av det. Om vi ställer för hårt krav på kroppen så kommer den inte vilja anpassa sig eller andra saker händer. Så det gäller att liksom hitta en bra nivå där man gör någonting som är mot, ställer krav och är lite svårt att genomföra, men vi lyckas. Om kroppen lyckas med någonting så kommer den automatiskt vilja anamma mer av det åt det hållet. Mm. Det är därför ofta vi säger att det är alltid bra att börja lite lugnt med träningen. Så att man inte då hoppar på någonting som är superavancerat och superjobbigt. För då kommer du ju inte vilja gå dit nästa gång. Nej. Utan det ska vara lite lagom så att man, gud vad kul vad jag kommer tillbaka. Och hjärnan vill ju jättegärna ofta göra ännu mer väldigt snabbt. Så viljan att göra ännu mer av det roliga är ju... Det där tycker jag är en bra grej, för många som kanske är lite såhär skadade. Men ska jag testa gå på det här passet? Då brukar jag inte säga så. Ja, men vet du vad? Säg till ledaren att, vet du vad? Jag kommer kanske behöva gå efter det här passet, för annars kommer du komma in i det här och du kommer inte vilja sluta. Nej. Och sen så får du kanske ont. Så att, precis, man blir engagerad i momentet, i stunden. Mm. Jag tänkte att vi ska göra ett experiment som ni jättegärna får vara med på där också. Om vi tänker att vi sätter armarna i kors. Och så sitter vi där. Så tar vi den arm som är överst. Och sen så lägger vi den under. Så vi byter sida helt enkelt på armkorsningen. Och så sitter vi där en liten stund. Så kan jag och Maria prata om vanliga saker som träning kan bidra med. Till exempel att vi får starkare muskler och... Vi får starkare, eller vi får bättre kondition. Yes, hjärtmuskeln blir starkare och transporten blir bättre. Vi får ju starkare skelett, vilket är superbra nu när det är hårt ute och vi ska ramla kanske. Balans och koordination kommer bli bättre. Vi får starkare immunsystem, immunförsvar. Yes. Mentala hälsan får också en släng av det bättre. Just för att den här regleringen sätter igång och börjar förändras lite. Ledfunktionen blir också bättre och det har med vätskan att göra. Att man får bättre, och oftast vid artros så är det ju bättre att träna. Till och med lite smärta. Minnesfunktion. Kognitiva kapaciteten ökar också. Yes. Alltså det är så mycket som är bra med träning. Det finns så mycket som helst. Det finns så mycket som helst. Hur känns det att stå sådär? Det känns jättekonstigt. Men jag börjar vänja mig lite. Lite bakvänt? Ja, lite bakvänt fortfarande. Nu kan ni släppa armarna och reflektera lite grann på hur det kändes. Ofta känns det lite konstigt. Sitter man en stund så kan man till och med kanske känna att någonting börjar. Kroppen försöker att börja hitta så här, okej, vad ska jag göra för att vara i den här situationen? Vad behöver jag ändra? Bra. Man känner ju att hjärnan, om den skulle göra det här hållet nu som jag, så känner man att hjärnan behöver verkligen tänka till. Liksom. Bara få in armarna brukar vara lite klurigt. Återhämtning. Kanske den viktigaste delen av träningen. Men inte den man bara får göra. För då blir det ingen träning. Då blir det soffa.
Men den är väldigt viktig att lägga till. För utan återhämtningen så kommer kroppen inte att kunna anpassa sig på ett positivt sätt. Så vi pratar om det här med stress. Nu byter jag färg, hoppas att det syns. Stress, kravbild. Ursäkta mig, vi kan inte se det ni skriver på tavlan. Om ni ingenting. Skriver. Ingenting, vi ser bara er PowerPoint. Okej. Okay. Ja, vad bra, då skriver inte vi nu mer. bra, i alla fall, sammanfattningsvis. Vi har pratat om stress, att det skapar en kravbild på våra celler. Och att träning då är ett sätt att kontrollera, att applicera stress i kroppen. Den här kravbilden som vi pratar om kanske inte låter jätterolig, men den kan ju vara att man ställer högre krav på cellerna. Eller det kan vara att man ställer egentligen samma krav på cellerna. Eller det kan vara att man minskar kravbilden. För celldelningen kommer alltid att ske och det kommer alltid bli en anpassning oavsett. Så om vi då höjer kravbilden, säger vi, men vi återhämtar oss inte, vi ger oss inte tid att låta kroppen lugna ner sig och bygga upp sig igen, då kommer vi hamna i någon sorts överträning, vilket är överstress egentligen i kroppen. Om vi minskar vår kravbild så kommer det bli en negativ anpassning, kan man säga. Så om man slutar göra någonting så kommer kroppen också lägga ner den funktionen, den här klassiska use it och lose it resonemangen. Vilket gäller alla delar av kroppen, alla celler agerar likadant. Jag tänkte allt som var bra blir då inte bra. Precis. Och om man inte ändrar kravbilden så kommer det bli samma. Men om vi nu ställer nya krav på våra celler med hjälp av träning till exempelvis, och återhämtar oss, då kommer kroppen bygga upp en anpassning emot den nya kraven. Kroppen är ju otroligt smart på det viset. Yes. Den är ju inte lura kroppen riktigt. Nej. För den kommer alltid följa den här processen hela tiden. Så det vi har möjlighet att göra är att vi påverkar den egentligen. Medan det sker. Inom träningsvärlden så finns det något som kallas för superkompensation, vilket är principen som vi jobbar efter när det kommer till det här med att ställa krav på kroppen och återhämta sig. Så man ser på kurvan här. Nu ser jag på den mus där. Det här är då träningspasset. Så vi börjar här och sen så tränar vi och då kommer vi bryta ner oss helt enkelt. Så vi tappar kapacitet under tiden här. Slutar träna och återhämtar oss. Och som ni ser så är återhämtningsdelen längre än vad träningsdelen är. Men så kommer en liten puckel och kroppen förbereder sig och tänker så här, om vi ska hålla på med det här igen, då kommer vi behöva ha mera mitokondrier, eller vi kommer behöva ha bättre syredistribution i kroppen och så vidare. Så då kommer den göra de anpassningar som krävs och då blir vi då lite bättre. Mm. Får bättre kapacitet i kroppen. Om vi då fortsätter återhämta oss så kommer vi att tappa den här nya kapaciteten. Och sen kommer vi reglera upp oss någonstans till samma. Så det här kan man ju säga, kondition som man har hört hundratals gånger är en färskvara. Mm. Den här bilden visar ju verkligen det. Mm. Och precis. Även med styrka. Exakt. För att hela tiden pågår den här celldelningen. Hela tiden pågår den här anpassningen. Så om vi slutar och fortsätter. Slutar och aktivera oss. Och fortsätter att återhämta oss. Så kommer vi tappa lite. Med tiden. Och då blir det en färskvara så att säga. Vad är återhämtning? Tänker jag. Är det att ligga på sofflocket eller? Kan vara ibland. Men det är inte alltid bara det.
Ofta är återhämtning någonting annat än det man har utsatt kroppen för. Ibland kan ju återhämtning vara träning också. Annan typ av träning. Gör man samma typ av träning så blir det ju mera stress. Och då får vi liksom inte till den här positiva effekten. Men ganska ofta så skulle jag säga, i och med att vi pratade om att vi får ett sympatiskt och stresspåslag i kroppen, så är ju återhämtning också att man kommer ner i varv och får vila och hamna i det läge som kallas för parasympatiskt, det vill säga lite lugnt och tryggt för kroppen. Lite av helt enkelt, om man tänker på träning som på. Återigen, på av regleringar i kroppen och att vi vill kunna utnyttja så mycket som möjligt av kapaciteten i de här systemen. Bra! Anpassning. Som vi har varit inne på tidigare, de här cellernas eviga anpassning till sin omgivning. Jag tror att jag kommer skriva på tavlan igen, även om det inte syns, för att det här kan editeras senare och då kommer det kanske kunna synas. Ja, vi testar. Så trots att ni ser någonting så kommer jag berätta vad jag skriver. Jag lägger till att vi har vår kravbild. Och det är de här cellspråket, det vill säga att vi sätter press på cellerna. Sen har vi lagt till, skriver färdigt den förra, träning är stress. Men kontrollerad. Men kontrollerad. Återhämtning. Det var ett väldigt långt ord. Ger anpassning. Och i det fallet en positiv anpassning. Vi har som sagt möjlighet att påverka den här konstanta celldelningen med att sätta lite extra krav på och ändra den här kravbilden efter de mål som vi vill att den ska uppfylla. Vi kan referera tillbaka till den här armkorsningen som vi hade alldeles nyss. Kanske inte heter armkorsning. Det var armarna i kors. Ja, även om det bara var under en minut eller en och en halv, så skedde det förändringar i kroppen. Celler som skapades precis då skapades en ny miljö och försöken på något sätt att hitta något protokoll för att anpassas. Så pass enkelt är det att skapa en förändring. Mm. Supercoolt. Stora förändringar i vår kropp tar ju förstås tid. Vi liksom växer inte ut nya ben bara för att vi behöver det för stunden. När vi har bråttom till bussen där så får vi propeller liksom. Så att vissa saker tar ju väldigt, väldigt lång tid. Men väldigt mycket går ju att göra inom en och samma livstid. Så. Jag tänker på människor som föds till exempel utan armar, som utvecklar en enorm kapacitet i sina fötter. Och kan rita och måla och köra bil och göra extremt många fin motoriska saker i sina fötter. Som jag inte i närheten av kan säga. Nej. Och det är precis som du sa i början, det här med att cellerna, vi kan ju inte prata med dem. Nej. Men de kommunicerar ju med varandra. Mm. Så det är en ganska tydlig bild där. Precis. Och om man föds utan armar så föds man ju inte på något sätt med någon genetik att ens ben ska bli bättre. Utan det är någonting som skapas under levande tiden. Liksom. Mm. När vi är inne på genetik så finns det ju en massa fördelar och ibland lite brister när det kommer till genetik. Usain Bolt till exempel är ju född med bra genetik för det han gör och springer fort. Så. Jag är född ganska kort så jag har ingen genetik för basket till exempel i någon stor utsträckning. Inte jag heller.
Det är väldigt högt i tak. Så det blir... Genetiken finns ju som en del, eller som en motsats egentligen till det vi pratar om idag. Så allt går ju inte att påverka. Vi kan ju inte förändra hur mycket som helst. Men det jag känner ibland är lite lätt hänt att man tar till att liksom lite bekvämt igen för att kanske spara energi. Så hittar man anledningar till att inte göra saker i sin genetik. För att min pappa han gjorde också alltid så här. Eller det vart alltid på det här sättet för de som har levt innan mig. Och det kan ju stämma, men det kan också vara att miljön är exakt densamma och att man tänker på liknande sätt så att säga. Så lägger man för mycket vikt på genetiken så missar man ju eventuellt den här chansen att faktiskt ställa nya krav på cellerna och utmana dem. Liksom. Och jag tänker att varje människa är ju unik liksom. Mm. Yes. Ska vi se om det finns några frågor i chatten? Jag tänker det. Ja. Sandra, har vi några frågor? Ja, det kommer in en hel del kommentarer här och bland annat från Nina som skriver att det här med armkorsningen som ni gjorde kändes lite konstigt till en början men att kroppen snabbt anpassade sig till den nya rörelsen. Sen skriver Carolina att... att jag känner verkligen av att kroppen vill göra samma sak flera gånger för jag brukar gå ut och gå en promenad varje dag och längtar ut om jag inte går ut. Mm. Så det är ju verkligen just det som ni sa, det här med att hitta rutiner och även anpassa kroppen efter olika träningsformer och sådär. Mm. Men ni får gärna fortsätta och köra vidare så läser jag upp om det kommer flera frågor och funderingar. Det blir bra. Mm. Vi börjar närma oss slutet på, själva presentationsdelen. Hej! Det vi kanske vill lägga till är att den här anpassningen inte liksom kommer gratis. För att vi vill ju spara energi. Hela tiden. Så att, det krävs en liten insats eller ansträngning för att gå emot just den instinktiva delen att vi inte vill göra med. Och det är ett dilemma som egentligen alltid finns där. Kroppen vill alltid göra lite mindre och inte kanske göra allt den vill. Till och med när man tränar. Det är lätt att man... När man börjar bli lite trött känner man sig, ja men du har i alla fall gjort lite grann och så lägger man ner sina hantlar och sen är det klart. Bra, ska vi sluta dela den här? Superintressant, jag tänker på det här med att hitta inspiration till träningen. Har ni något tips hur man hittar den här inspirationen? Ja, alltså, först så måste man ju själv vilja. Alltså att man kommer till en stad att man vill. Sen kanske man kan ta hjälp om man har en kompis som går och tränar redan. Så det är ju very nice att få det med kompisen och bara, ja, men, och liksom få lite draghjälp. Och sen så, det handlar ju mycket just om att, vad vill jag? Och att du hittar den här motivationen till, kanske om du är som mig och Stefan lite eller så kanske du har tränat när du var yngre. Du kanske gjorde, vi säger att vi dansade till exempel, och du tyckte att det var superkul. Så då gäller det att man hittar tillbaka till det som man verkligen, verkligen tyckte var roligt. För då kommer det bli att man gör det. Mm. Sen har vi fått en fråga från Emma här i chatten. Och hon skriver att den stress man har som arbetssökande och att man samtidigt kanske vill gå ner i vikt... Och då skriver hon att det är svårt att få de delarna att gå ihop när man har väldigt mycket stress i sitt arbetssökande och sen samtidigt vill gå ner i vikt. Har ni något tips och råd kring hur man lyckas gå ner i vikt? Det
klurigt. Den är lite klurig. Ja, det är svårt när man ja, inte har helheten kanske. Men alltså, om man ska gå ner i vikt och man har den här stressen, så självklart är ju stressen inte bra. Och jag tänker just det här med viktnedgången, så tänker jag att man ska ha små mål. Inte sätta upp så här för höga mål, utan små delmål. Och sen handlar det också om att precis där, att man måste ju vilja. Att det handlar väldigt mycket om att vilja. Och att hitta den här motivationen till varför man gör det. Varför vill jag gå ner i vikt? Kanske också skriva ner några delmål så att man liksom hela tiden kommer ihåg det. För att i den här förändringen som man ska göra, som det ändå handlar om, en beteendeförändring, så är det ofta så att man kommer tillbaka i det här hjulet. Att det är ett hjul, för att man misslyckas lite grann. Men sen så bara, men vad var det, varför vill jag göra just det? Det var ju de här målen som jag hade. Så att börja med att sätta upp små mål. Och det är bättre att man ska börja med någonting än att man ska sluta med någonting. Till exempel där med promenad, att man börjar ta en 10 minuters promenad. Allting ger ju effekt. Så att börja är ett tips. Ja, precis. Det är jätteviktigt det här med små steg. Att man utgår ifrån där man är just nu och just idag. Och att man tar små steg som man lyckas med. Så att det blir en positiv effekt av det. Sen om det är att gå ut och gå en minut ena dagen. Då är det mer än vad det var dagen innan. Mm. Och det är lika mycket ny kravbild igen som någonting annat. Allt som man lägger till är ju bra. Ja. Så man måste liksom se sig själv som att man lyckas. Precis. Många gånger. Mm. Och jag tänkte också på, ni har ju flera träningsanläggningar över hela Sverige. Men om man skulle vara intresserad av att höra vilka typer av aktiviteter som ni har och vill höra mer om Friskis & Svettis, hur ska man göra då? Det bästa är att gå in på vår hemsida, friskisvettis.se/Stockholm. För som ni sa så finns vi över hela Sverige och vi är olika föreningar. Så Stockholm är en förening och vi har 16 anläggningar i Stockholmsområdet. Och det är liksom från Farta kan man säga till Kista och Orminge och allting inuti där. Så att läs på vår hemsida. Och sen så nu har vi ju ett erbjudande för de som är arbetssökande. Så det är 249 kronor i månaden. Och det är ett dagkort. Och då betyder det att man kan gå från när vi öppnar till klockan 3 kan man liksom blippa kortet. Och sen kan du träna hur länge du vill egentligen. Men bara man kommer in innan 3. Och det är sånt obundet så att man har 2 månaders uppsägningstid. Så det här erbjudandet räcker till sista juni. Och man kan hålla på till sista augusti. Så det enda du behöver är att du har ett intyg från Arbetsförmedlingen att du är inskriven där. Så det bara komma till oss i receptionen. Ja, men jättebra. Ja, men spännande. Och det här var främst för anläggningar i Stockholmsområdet. Exakt. Ja, i dagsläget i alla fall. Men, på Friskis & Svettis hemsida där så kan man ju ta snedsträcka om man bor i Örebro eller Norrköping. Ja. Ja, men toppen. Det som jag också tänkte på är ju att vi har ju en pandemi just nu. Och jag vet att ni har gjort en del anpassningar hur ni håller era träning. Ni får gärna berätta om det, för att det förstår jag att det är många som undrar över hur man kan träna och hålla sig igång och förebygga en bra hälsa och samtidigt se till att hålla restriktionerna. Ja. Och vi börjar med, jag kan köra gruppträning då. Vi börjar med gruppträning, så har vi ju dragit ner antal platser i hallarna. Väldigt rejält skulle jag säga. Så att där är inga problem. Och sen har vi flyttat ut massor av gruppträning så att man tränar utomhus i grupp. Så att själva gruppträningen har ju funkat väldigt bra och den var vi snabba med faktiskt redan i mars när det drog igång. Och sen har vi hållit igång hela tiden. Och i gymmet? I gymmet har vi börjat med något som heter gyminloggning, vilket innebär att vi håller koll på hur många som tränar samtidigt. Så att vi håller oss på rätt sida. Det funkar
jättebra nu när det är igång. Alla såna här förändringar, precis som alla förändringar, är lite stökiga precis när de sker. Men sen så sker den här anpassningen och så blir vi både medlemmar och vi vana med vad det är som gäller. Mm. Så det funkar jättebra. Och jag tänker bara, vi har haft länsstyrelsen på 9 av våra anläggningar i Stockholm. Och alla har fått med beröm godkänt. Så att, det känns ju som att vi har anpassat oss på rätt sätt. Och det är flera som kommenterar här att jag är medlem i Friskis och Svettis i Härnösand och där har vi online-träning. Och det är något som ni också har börjat väldigt mycket med. Yes. Mm. Det glömde vi bort, men det har vi ju. Med pass och vi har PT online och vi har även PT-klienter utomhus ibland. Mm. Så att vi gör många olika små anpassningar. Ja. Och via Curinova TV som vi kör det här seminariet så kan man ju också hitta länkar till era olika träningspass som ni kör via online och via hemsidan. Men annars så är många kommentarer här i chatten om att många tackar för riktigt bra seminarium och riktigt bra information och att det var intressant. Är det några mera frågor så får den personen som har en fråga gärna sätta på sin mikrofon och ställa den. Ja, hej. Jag kanske inte har någon fråga direkt. Men det här påstående angående om genetik som ni pratar lite grann om. Som jag märkte så gjorde jag en form av träning där det var att uppvärmning var boxning. Och sen så körde vi intervallträning. När jag såg resultatet så märkte jag att jag blev mycket snabbare när jag löpte ute. Jag märkte till exempel att jag hade mer energi när jag gjorde saker och ting. Så det är lite det jag tänker att. Träning ger ju ändå effekt så att du orkar mer. Och det kanske bidrar till att stressen minskar. För att man känner att man orkar betydligt mer. Superbra exempel. Det var tack. Det är precis det det är. Träning ger ju energi. Jag brukar ta att många som jobbar som städare. Det är ett väldigt jobbigt jobb. Alltså fysiskt jobbigt jobb. Så var det en grupp, det var Östersund, som att de gjorde konditionstest och de hade ganska låg kondition. Men sen så ökade man konditionen och då orkar man ju liksom både jobba och sen liksom göra saker. Så att träning kan ju vara så, alltså det är alltid, det ger energi. Även fast man blir trött kanske i stunden. Ja, gud ja, man blir nästan spyfärdig kan jag säga. Alltså. Lite så. Men det var kul. Det är det som är priset. Ja. Flera tankar eller kommentarer eller funderingar? Jag kan också bara berätta lite grann om FAR, om det är någon som har fysisk aktivitet på recept. Det får man ofta av sin sjukgymnast eller läkare, det kan också vara tandläkare. Och där handlar det då, man kanske har medicin men man kan också ta då träning som medicin. Så att om du har någonting som är problem, gå till din läkare eller sjukgymnast och alla vet inte om att det finns fysiskt aktivitet på recept, FAR. Men som sagt, det tar vi också emot på Friskis och Svettis. Och det är superbra. Om du köper ett kort så får du hjälpa mig sen så att du kommer igång. För ibland är det svårt att veta vad man ska börja träna. Man får det här receptet i kryssat kondition, styrka och sen så bara, okej, vad ska jag göra? Och så finns det supermånga träningsformer. Jag tror vi har 70 kanske på Friskis och Svettis bara. Så att det är någonting att rekommendera också. Om man vill komma igång. Jättebra tips verkligen. Det är många som tackar för bra information och ett bra seminarium med mycket viktig information. Sen en del kommentarer om att det här med att promenera är jätteviktigt för kroppen. Mm. Och hålla sig igång med bara små promenader varje dag. Verkligen. Hej. Hej. Hade du en fråga? Hej. Ja. Lite svenska.
Jag heter Nasro. Jag bor i Säfka. Ja, jättebra. Jag har en motiv i färgdag, onsdag och fredag. Toppen. Ja. Mm. Det är väldigt bra att ha rutiner, Stefan. Mm. Att man har sina dagar då man tränar och liksom, oftast då om man går på ett gym eller vad man nu gör, så ofta så träffar man ju ungefär samma människor, att det blir också bara väldigt få dagar. Mm. Ja. Det sociala är ju minst lika viktigt. Mm. Man blir liksom en del av familjen som är där och ja. Tränar. Ja. Som har samma rutin. Ja. Yes. Amen. Nina, här igen. Jag skulle bara säga kommentar. Den viktigaste träningen är ju alltid den som blir av också. Yeah. Precis. Bara sig som folk påstår i kommentar om det är promenad eller vad de nu gör. Så är det ju bara viktigt att hålla igång. Ja. Helt klart. Exakt. Kontinuiteten är jätteviktig. Mm. Jag ser att de flesta börjar lämna och tacka för idag. Vi kommer såklart finnas här och några minuter till och kanske svara på eventuella frågor. Men annars så vill vi bara tacka Stefan och Maria för att ni har kommit och hållit ett seminarium kring träning här på Curinova TV. Och vi vill bara önska alla en superhärlig onsdag. Så hörs det av senare klockan 1 för er som ska vara med under nästa seminarium idag också. Tusen tack för idag och ha det så bra. Vi tack kommer som sagt finnas kvar också. Våra minuter till. Hej då, tack så mycket. Hej då. Hej då. Hej då alla. Hej då.